Ja, det är lugnt. Veva, håll tryck hela tiden. Jag vevar. Är det en stor fisk? Jag har stor fisk. Vänta på den, Julia, bort. Håll spröt uppåt. Uppåt. Det är fin, jag. Aj, satan, tänk att jag bara tappar den. Jag har aldrig varit med om att ursäkta mig, men... Nu rullar den bara igen, Peter. Vad händer? Den spinner bara. Jag orkar inte dra den ner igen. Jävlar. Jag vet, men den... Jag har fått upp den. Ska jag ta över den? Nej! Jo, eller... Pernilla, det här är rekord. Lägg han i hoven ska jag väga. Aj, satan. Såg jag att han har biten över ryggen? Hur kan det vara en jävla nu? Det är inte fått så snabbt. Låt han rusa. Jag måste trötta ut han. Varför var det ingen djur? Ja, det undrar jag med. Oj, jag känner att man inte orkar. Nej, han är stark. Vill ni känna? Nej. Vad jag orkar? Jag blir helt gingsur av den. Min hand höll på död. Vänta, ta bort hovet så jag ser linan. Nu rusar han ner. Jävla rusa. Ja. Öppna munnen, pappa, ta pitta här. Aj! Sluta skriva. Alltså, kolla här. Kolla vad jag nyss har fått upp i sjön. Har ni sett något värre? Har ni sett något vidrigare? Aj! Oh! Oh! Ingen våg med.